You're the one and only man. Välkomna till Åre! What the fuck? All right, allihopa, vi befinner oss just nu i Stockholm City. Det är faktiskt Alla hjärtans dag. I alla fall, det är inte det vi ska tänka på eller någonting idag. Vi ska dra till Åre, let's go! Så mot Arlanda, den Uber som kommer när som helst, let's go! Dunderpatrullen, nu är framme! Jävlar, tjena, jag är här också! Ja, du är här, just det. Konstigt nog så är Avsig med igen. Du brukar inte vara med alltså. Nej. Ja, det är lite rare special items skulle man kunna säga. Men grejen är så här, vi ska inte flyga själva faktiskt. Den hemliga personen. Vi har den hemliga personen. Inte London hemliga personen, utan en annan hemlig person. Ja, men vem var London hemliga? Det får de inte veta. Jaha, Ture? Ja. Jaha, men vi sa ju Ture. Men vi sa han aldrig. Jaha, okej. Ja. Jätterönom. Kul. Ska vi resa ihop? Nu ska vi resa. Oj, där är hemligheten. Jävla branda. Vad säger jag, ryggen? Snyggt, snyggt. Nu sitter vi vänta på flyget. Riktigt dunder måste jag faktiskt säga. Louise sitter och skrattar. Vad är det roliga? Jag är så taggad. Du måste vara... Fira alla hjärtan. Jag har liksom fira alla hjärtans dag med. Ja, det är lite sjukt. Vi sitter här på flygplatsen. Det är alla fräscht. Det är rätt ofräscht i terminal 4 ändå, men... Och flyget ska ta oss till Åre, eller inte Åre, men... Östersund. Exakt, och där får vi kinga oss till Åre. Det kommer för att vi kommer vara, nu är det fredag, nej, torsdag. Och vi ska vara tills söndag, eller? Ja. Tjena. Vi ses på flyget eller någonstans, jag vet inte vart vi syns. Det här kommer bli en lång jävla vlogg alltså. Som vanligt. Som vanligt. Ja, ja men... Det är bättre, alltså, jag... Vi är i Åre. På med mössan, så den är kallt här. Men det var ju kallt. Nu ska det typ vara varmt, 6 grader. Man tar en snap. Ser man kommer in där? Ja, det kommer upp massa Alla hjärtans dag grejer. Vi är här och firar Alla hjärtans dag med varandra. Så exakt, det är det. Det är det. Vi har ju kärleken här. I mitt så bara hjärta. Vilket jävla weather! Vad ska man säga? Kommentarer. Blåsigt! Ja, det är blåsigt, det är kallt. Man känner att jävlar, nu är vi högt uppe i Sverige. Hur högt uppe är vi? Vilket land? Vilket landskap är vi? Dagens fråga. Alltså räcker på Jämtland. 10 poäng. Ja, hur många poäng får jag då? 0. Ja. Då vet jag. VM börjar liksom redan här. Här är liksom, det är bara man bara köttar på flygplatsen. Här kan man åka. Kolla. Kolla med den gamla lagen liksom. Det här är ju riktigt bra. Han går ju snabbt med. Det är tyvärr fast. Det är lite tråkigt, men det där är ju spännande. Nu ska vi till hotellet. Nu ska vi åka buss. Ja. Han skakar av sig på huvudet typ som att jag vet inte vad. Så hur King Kong är att min väska, The Supreme, var först av alla. Det här händer inte, det har aldrig hänt. Det händer bara en gång, det kommer aldrig hända igen. Nej. Det kommer aldrig hända igen. Vi kommer på att Louis väska, Louis framförresten. Ska vi gå och kolla med busschauffören? Det är något fullständigt på gången. Ja, vi skulle ta hennes väska i alla fall, så får hålla koll på den. Det roliga är att Louis sa till mig när Alpsi var på toa att vi ska åka med Nocco-bilen till själva Åre nu. Det är typ 40 minuter bilresa, men Alpsi tror att vi ska åka buss. Så det var därför Louise stack iväg nu. Hon skulle hämta någon Nocco-bil typ. Det är lite kul. Lite kul att Alpsig tror något annat. Okej, Louise stack iväg som jag sa innan. Alpsig, don't teori, vad tror du? Typ hyrbil eller någonting. Jag tror hon hämtar någon bil eller något. Varför skulle du inte säga det till oss då? Men hon tycker det är lite kul att skoja till det. Ja, det är lite random.org vad som händer. Men där kommer väskan. Alpsig bara, jag tror hon ska hämta en hyrbil. Det är inte ens värsta grejen, det är bara kul att lura honom. Jag hade rätt. Vadå? Som vanligt, vänner mig alltid rätt. Vad händer? Okej, nu låter det hybbe. Nocco-bilen står borta. Rör på sig till och med. Okej, var så att jag redan visste om det. Ja, det kände jag också. Du var på toa, vet du, på Arlanda. Ja. Sen kommer vi åka fet Nocco-bil till hotellet sen. Ja, vi lurar precis att vi ska åka någon lökebuss. Men jag visste att det inte var en lökebuss. Det är aldrig lökebuss med Louis, det är lugnt. Här har vi det. Alpsig springer runt hela jävla parkeringsplatsen och försöker jaga bilen med det. Så kommer de. Lurad! Du vet Alpsig, hallå, du vet att han springer runt på med de här väskorna på hela parkeringsplatsen fram och tillbaka. Men alltså... Vi ser dig bara komma där fram och tillbaka överallt. Vi stod här och vinka. Ja, och du bara körde rakt fram. Nu drar ni emot Åre. Åre, let's go! First tell you that love you. Välkomna till Åre! Vi är framme, nice. All right, ute på hotellet. Nu ska vi packa ut grejer, check in. Och det är lite snack om att jag och Psy kanske inte har samma rum. Det hade varit väldigt tråkigt. Det hade varit fan tråkigt. Det regnar. Det regnar och det är plusgrader i Åre. Vad händer? Jag vet inte, men jävlar, jag har aldrig varit här i Åre. Det är första gången. Det är värstingbacken. Det här blir fett som fan. Nu går vi in, checkar in och kollar hur det ser ut. Ooh, granen. The grain. Från mig till dig, Samuel. Nej, men jag skulle ge till Samuel. Jag kan ha två. Okej. Tack. Louise, går du 30? Va?
lika goda varje år. Vad ska jag säga? Äter man? Yes. Vadå? Vi bor i samma rum. 10 stänger frukosten. Då går man upp 9.50 då. Jävlar, det är så här mycket. Det är på riktigt. Det är på riktigt. Okej, plan nu. Oh, älskar planen. Ska vi så här checka in? Mm. Så här, kolla lite rummet, hoppa lite i sängen. Sen? Damma mat. Du visste inte vad man sa, eller hur? Jo, det visste jag. Lärt dig något nytt! Aj! Jag fick med nyckeln! Klipp mig till videon, yes. Slagen av brandmanagern på Nokia. Det är chill. Fan så här mysigt. Nu man vet att man är. Nu är man liksom i... Det är fjällen liksom. Bara kolla inredningen. Profilhäng. Där, vi är nu mer i åring på det där. Boom. Ja, då vet jag. Det regnar. Min jacka blir förstörd. Jorden är platt. Och vi hittar inte vårt rum. Det här står ju A1 till A4. Ja, vi vet inte vart vi ska. Ja, det är, vi hittar inte någonstans. Och det regnar medan det är jävligt kallt. Det är inget King Kong-väder som ni kan se här. Ja, men det var ju öppet! Nej. Nej. Åh, värme. Nej, vad shit, vänta. Ej, brand. Det här kommer ni... Nej, vad fett. Vad det är du som är välkommen kingen tror jag. För jag är ju förmodligen stjärnan. Aha, okej. Okay. Så då antar jag att jag sover här. Biljetter. Till vad då? Till Åre, alltså VM liksom. Jag trodde man bara kunde knalla in där. Men vadå, det här var ju idag. Ah! Vi kan stänga av kameran, jag ska berätta vad de här kostar. Säg. Nej, jag säger inte säg kan. Men jag säger så, klippar bort. 1 miljard kronor! Det här är ju en riktig godispåse, det var ju grejer här såg jag. Ja, det är så mycket Nocco-brandet. Ja, här var grejerna. Bam, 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 Nocco. Och så bara, här, fet grej. Så bara tog jag upp den bara. Och så bara, Nocco persika, favoriten. Eller jag tror det är favoriten. Tack till Nocco, tack till Louise. Alltså verkligen fett schysst. Riktigt nice. Och det är tack vare Nocco vi kan dra hit och göra en resa. För vi drar ju till Åre. Tillsammans med Nocco. Ja, det är liksom, det är i samarbete med Nocco. Ja, det är jävligt schysst alltså. Det är VM just nu, det håller på i en vecka. Ja, ganska exakt tror jag. Alltså, eller en och halv, två kanske nästan till med. Att komma hit och kolla på det här som alltså, gemene man, det är extremt svårt. Alltså, biljetterna säljs för extremt mycket pengar. Alltså, de här går inte ens att köpa. De här biljetterna är liksom från skidlandslaget. Det är liksom hitta boende här. Det är ju att vi ens får bo i. Alltså, jag vill bara, vi bor typ centralaste stället man kan bo på ja. Alltså, nu. Och det är sjukt. Och jag vill bara säga stort tack till Nocco. Om det är Louise eller någon annan från Nocco som kollar på här. Verkligen, tack som fan. För det här är verkligen riktigt sjukt. Jävligt kul att få vara här. I år och speciellt under VM-veckan och sista veckan, nu är det torsdag, nu det slutar ju på söndag. Så det är sista liksom. Fan gullig. Nice. Klockan är någonting, kycklingdags kanske, nej snart. 25:02. Ja. Och vi, sats stänger 00! Alltså det är helt sjukt, 06:00. Det är så bra det kan bli. Alltså alla sats, alltså du vet sats värmd och grejer jag bygger upp alla, så de stänger så här, vad är det? 21 tror jag, nej 22. Ja. 22, alltså. 23. Alltså så här, åh, 23. Nej, jag tror inte det finns en sats som har men de stänger klockan 12. Ja, det är sjukt. Det finns inget sats som gör någon annanstans tror jag inte. Så vi ska då och käka middag sen ska vi pumpa lite. Vi kommer bli fett nice. Okej, nu är det dags att beställa lite mat här. Vi sitter inne på någon riktigt trevlig restaurang här. Det är väldigt bra nice feeling här känner jag. Alltså, ja, jag är inte riktigt med i leken här. De har sina egna diskussioner. Vad händer? Ja, men det är mycket alltså. Men jag så här är det, när det finns råbiff på menyn. Då tar Louise råbiff. Ja, tar råbiff. Jag försöker äta gluten fritt nu en månad framöver, så de har glutenfri pizza, jag såg en pizza, pizza var länge sedan, så jag tror det kan bli en pirre för mig, en pirre. Vet du vad, rödbetspizza. Jag gillar inte rödbetor. Nej, då tar du vanlig pizza. Vad är vanlig pizza, är det bara deg, glutenfri deg? Och laktosfri ost. Och laktosfri ost. Och lite tomat på toppen. Men va, fan. Och basilikpizza. Jag gillar hur så här, ni sitter där med värsta så här råbiffen. Pommes så vi... Vad har jag? Deff eller? Deff? Ja, det är lite det här tror jag. Känner lukten av lite... low calorie. Ja, det har vi han, det har vi han. Här har vi då mitt kök. En glutenfri pirre med en jävla massa drälle. Tyvärr ingen drälle. Här har vi ert kök. Råbiff! Råbiff? Oj, oj, oj. Vet du vad det är? Protein. Ja, är det protein? Det är raw protein. Raw protein. Du, det här är en kaloribomb kan jag tala om för dig. Nice, det är du som kör den här bilen då eller? Det är roligt att Alpsik ska köra den här bilen nu. Ja, och ingen annan är med. Så vi får se hur det går. Vi syns och vi överlever. Nej, men nu är det i alla fall dags för gym. De, som jag sa innan, sats här stänger 00:00, så det är fett som fan. Alpsig har ju körkort. Jag är inte på GF som undrar, men i alla fall så Alpsig, vi kickar teamet nu. Du är inte jättebra form för att, eller inte form, men alltså så här halsen tänkte jag för rymma. Nej, jag känner mig lite småsjuk.
Jag har inte sovit jättemycket på sistone. Flyga och hålla på. Låt som mig ungefär, men ja. Nej, jag riskerar helst inte. Vi har ju rätt tight schema här när vi är här, så att det är mycket att göra, så att jag vill inte bli sjuk. Så han ska inte gymma, jag ska gymma, så det blir tuttar för mig. Tuttar och kaggar tror jag, så det blir nice som fan. Nu drar vi till sats i Åre. Det här ska bli riktigt spännande att se. Alpsyg testar, in i jackan. Ja, det är du. Nej, jo. Men nu är det lås, men kolla här. Ej, vad nice. Det är fan grymt. Det är jag som är Rasmus lärare. Lyssna! Sen vet jag inte vad jag säger. Kan jag säga att hela omklädningsrummet är tomt. Så bara jag. Ja, det är ingen här. Alltså det är som en labyrint här. Alltså. Ja, det är lite annorlunda gym om jag säger så. Sen är det en hiss här. Ja, det är lite .org faktiskt. Men det är nice. De stänger typ 5 termin, så det är en standard liksom. Att gymma innan de stänger. Poolbar, poolpan. Poolpan? Poolpan. Ni som vet, ni vet. Hej. Oh my. Pool. Poolpan. Vänta, det var helt mörkt när vi kom in och nu bara. Alltså, jag tror att du vet vad som gäller. Vi är ensamma på hela gymmet. Hur fett är inte det här? Och de har camps där vid receptionen. Ja, jag tror det. Fuck. Vet du vad man inte tar på camps? Musik. Vad fett är det? Och så backen. Backen i nacken. I den här riffen. Vi kan inte filma med Ronin. Glömde en grej hemma. I Stockholm då. I Stockholm. Vi börjar med lite bänk. Lite törstig. Dock är klockan väldigt mycket nu. Det är 11 någonting. Så det blir en koffeinfri jävel. Vad hög musiken är. Got goodies. Nu kör vi lite bänkpress. Smäller upp en tia på varje sida. Kör ett set nu med stången bara. Men det är inte så jävla kul att se när jag bara köttar på 20 kg. Nu kör vi 40 kilo. Köttar vidare lite där. Och den pirre för inte så jättelänge sedan. Så ska vi gå hyfsat bra idag tror jag. Ja. Vi smäller på en 20 på varje sida, vilket blir 60 kg. Rulla vidare helt enkelt. Nu måste jag ha en låt här, för det kommer bli corporate annars så. Fem man glider på. En på varje sida. Jag kommer bara köra tre reps. Sen, där är 80 kg då. Och sen kommer jag smälla 70. Det är bara 70? Ja. Fan, det är för mer. Bort med femman för fan. All right, let's go. Hur känns det där då? Det känns väl helt okej. Jag ska väl inte säga att det känns bra, för som sagt, jag och Bengt, jag och Jim har inte varit tipptopp senaste månaderna, det vet ni om. Eller så vet ni inte det. Här var i alla fall 80 kilo, det var några reps. Jag rullar vidare mot 90 och kollar hur det känns. Nu är det dags. 90 kilo. Där går jag, tror inte, jag hinner inte med hunkan då, så de stänger om 18 mil. De stänger om 18 mil, jag skojar inte. De stänger 00. Klockan är 23.44. Så nu är det bara jalla banan för alla. Let's go, let's go. Ingen byrå på här, ingenting. Vi bara kör, vi håller på. Det är min grej. Kör på damn, damn. Kommer straight from the gara. Tre reps blir på 90. Jag vågar inte mer liksom. Vi rullar vidare. Rullar vidare. Nu går vi ner egentligen. 60 kg nu bara för att pumpa ut sista. Sen kan man dra till cable fries. Bara kötta, kötta. Kanske är någon snabba hantlar. Bara snabbt nu. Martin Garrix på droppet kör vi. All right. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ta med bänken, let's go. Jävlar, killa. Allt är i en tagning. 15, 20, 30. Dropset. Vad vill du ha? 15. Får du lighting? Vi har ingen. Kommer jag köra det andra hållet då? Ja. Bing, hantlar. Hantlar. Det är inte hantlar, men... Var du pumpad där? Fan, oordning! Sned ska det vara!
Där är hur du får pump. Rekommenderar inte att göra det här. Bicep! Den är ditt kört i 4 minuter i sträck. Ja, det här är väl dagens pass då. Det är så här jobbigt är det just nu. Som alla andra spelar gymmet. Alright Europa, nu är bilen igen och jag bara säga, jag vet att det blev väldigt kort på gympass, det blev väldigt kort på gymmet och det är mycket, alltid när vi filmar på gymmet så är det väldigt kort. Men jag vill bara säga att vi är faktiskt inte i Åre för att gymma egentligen. Vi såg bara när vi satt och käkade, fan, shit, det är fan ett sats som har öppet till 00. Eller vi såg det innan vi satt och käkade, kom på nu. Så vi tänkte bara, vi drar och gymmar om vi hinner. Nej, så vi tänkte bara, men vi kör en snabbis liksom. Det var bara en liten rolig, vi ville typ mest kolla in gymmet. Och det var ändå hyfsat fett så här. För här, jag trodde det skulle vara sämre. Det var jävligt kul och vi var själva också, så det var nice. Så utsikten där är mega. Ja, utsikten var riktigt fet faktiskt, som ni såg förmodligen. Eller såg ni på Instagram, jag vet inte. Nej, det var kul att få lite snabbpump och kolla gymmet vad vi ser liksom. Kan bli så att det blir gym imorgon eller någon annan dag, men det är tveksamt. I så fall tar vi ett längre pass då. Nu ska vi hem, slagga. Så syns vi imorgon. Imorgon kommer det hända riktigt feta grejer. Det kommer bli sjukt fett. Välkommen till en ny dag. Nu är det dags. Nu är det fredag och det är dags att åka lite. Ha riktigt kul då. Fixa lite skidor där. Fett nice. Ja, men vi ska till någon backe nu. Och kinga lite i allting. Det kommer bli fett som fan. Solen skiner. Dock är det är plusgrad. Det är 3 plusgrad. Det är inte nice. Det är lite slaskigt här. Men det ska bli kul då. Det är VM. Vi ska kolla lite tävlingar. Louise, vilka ska vi åka med idag? Idag ska vi åka. Måste bryta. Idag ska ni få testa backen. Testa liksom störtloppsbacken. Nej, det kommer ni inte få göra. Nej, vad händer? Nej, jag vill inte säga. Under helgen kommer ni dels få åka med några riktiga profiler i alpina landslaget. Vi kommer kolla på tävlingarna. Okej, vi kommer kolla på tävlingar. Ja, kolla på tävlingar. Ja, men vi kommer ha en jävla härlig dag i år liksom. Helg! Jävla härlig helg i år. Kommer du fan med mega? Ja, där blir dunder. Nu drar vi till skidbacken antar jag. Jävlar, överläppssvett. Så det blir dags att åka. Vi har fixat liftkortgrejer precis. Fixa. Det är dunder. Här ska vi upp och kinga lite nu. Kom fram en corner precis och snacka lite med mig. Riktigt dundergrabb. Så han sa att... Vi ska inte åka. Där är ju. Där har vi han. Där har vi legenden. Han dam och brädan. Ja, brädan. Oh. Det är bra. Och vi har drone med oss så det kommer bli fett nice footage. Och det här blir riktigt nice. Jag har inte åkt skidor på 1 år. Han alltså jag var 2 år sedan. Du får se det gå nu. År har aldrig åkt här. Det här ska bli riktigt nice. Tjena. Ja, det är riktigt härligt väder. Alltså egentligen. Det hade kunnat varit... Alltså det är ändå nice när det är lite så varmt faktiskt. Ja. På något sätt. Annars hade vi inte kunnat ha kamer här. Då hade vi varit frysiga. Ja, exakt. Ni vill också vara med. Ja, visst. Det är jättefint väder. Det är kanon. Ja, det är kanon. Ja, visst. Jag hade hoppats på kanske så här 0 grader. Ja, men det blir för kallt. Det är så. Ja, det är kallt. Vi hade för 10 dagar sedan hade vi 24 grader kallt här. Ja, vi såg det när vi skulle ner hit. Var så här, satan, så där kallt. Så där kallt kan det inte vara liksom. Det blir mysigt. Ja, men det funkar ganska bra ändå för att 24 grader nere så är det 9 där uppe. Det är jädra skillnad alltså. Ja, då är det skönt att komma upp. Ja, visst. Upp i värmen. Ja, upp i värmen. Ja, exakt. Alltså... Fy fan vad fett det är. Ja, det här är fett som fan alltså. Jävla såna höga. Jag har aldrig varit i såna höga berg alltså. Vi snö. Aldrig. Det är första gången för mig. Ja, men det här kan bli riktigt nice. Ja. Dock, ja. Jag vet fan, jag är lite rädd för snön bara att åka på den. Men det är med tanke på graderna. Men det borde gå bra tror jag. Ja, det är lugnt. Vet du vad vi gör nu? Nu kickar vi upp dronen. Nu kickar vi upp en drone. Sent i dranen. Vi ses i dranen, all right. You said I was the only one. No one likes being like you. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Ja, vänta, vi har kört lite drone nu. Vi kan inte så mycket om det här. Det är typ första gången vi kör. Så, eller jag körde typ hemma också, men jag är lite ny till det här. Den vill inte samarbeta med oss riktigt. Den tror att högst upp i backen, det är dens home. Den vill inte åka längre än hit, i backen. Vi kommer drona lite mer sen, men vi tänkte så här: nu ska vi dra möta upp Louise och åka lite skidor med henne, för nu just nu bara jag avsig. Vi ska möta Louise och Joey, en finsk fotograf, Kung Konung. Kung Konung, så vi ser vad som händer. How's it going, Samuel? It's going very good. We have Louise Nobel. Aj, jävlar vad rädd jag blev. And we have Joey. And we have... Tjena alla, lite svenska. Han är ju bra på svenska. Alltså, kan vi bara ta en sekund från de här flaresen som är här? Tjena gärna flares, flare. Okej, vad ska vi göra nu då? Vi ska ta lite nice bilder typ. Så det är checka grammen liksom, Instagram. @sampev2. Ja, om ni inte vet vad det är för app, finns ju länkar i beskrivningen. @LouiseNobel. Exakt. Tjena. Nu kör vi. Profil. Looking money.
Tjena! Smila lite eller? Ja, men du ska vara glad okay, profil. Okay. Du är här med Nocco. Så? Nej, Louis ramlar du. Det där är bild. Vad som händer är att vi, ja men vi har lite fortsatt. Ja, vi har, jag och Sigga snöbollskrig. Vi filmar någonting till en aftermovie här. Jag vet inte riktigt. Nej men det är fett. Vi degar lite nu, tar lite nice bilder. Det är typ det som händer. Klockan är 23, så jag tror det är lunchdags snart tror jag. Eller? Jag tror men vi ska följa John eller vad det var. Någonting i någon backe här. Jag är typ sämst här av alla på skidor. Och ja, vad jag vet. Släpp sargen, kom in i matchen. Tjena! Alltså Louis, bara vi ska följa John. Ja. Yeah. One cameraman done. Det är... Alltså, kolla på den här jävla stenen här. Ja, men det är bara köra över. Joey, how did it go? It was a pity fall. Rätt på läppen. Nej. Jo. Oh. Jag snar i mitt öra också. Ah, vänta. Samuel? Ja. Nu är det dags att följa jobb. Det här är lite för att värma upp inför att vi faktiskt ska åka med alpina landslaget imorgon. Vi ska göra det. Ja. Eller jag ska, eller? Ja, så att inte skämma ut det liksom 100%. Jaha, så jag kommer bara 90. Alltså. Ja, vi kommer åka med Felix imorgon. Han är alltså topp 10 i världen på störtlopp. Okej. Tjena. Vet du vad jag är? Nej. Jag får inte med på det. Och det Samuel inte vet är i vilken outfit han kommer att åka i. Tjena! Kallingar. Jag kommer göra stora enkla svängar och ni ska bara följa efter mig. Precis som på skidskola. Ja. Okay. Jag filmar, ni kör. Ja, så du är framför eller? Yes, eller jag kör sidan. Som Louis visar hur man gör. Ja. Come on Joey! Samuel! Vi ska lite tajtare, så ja. Vi verkligen är med. Okej, okay. De andra ställer sig... Samuel, du ställer dig här. Ja. Så gör jag mycket, kör jag mycket långsammare. Let's go! Looking good Joey! Yeah man, I got it! Okej. Okay. Tjena, ja. Vad är planen här då? Nu ska vi köra störtlopp rakt ner för den här backen. Okej. Okay. Alltså vadå? Bromsväll lite på nej. Vägen. Nej, men nu kör vi stora fina svängar här bara. Ja. Ja, jag kör nu alltså. Kör! Ja, jag kommer! Tjena! Okej, okay, nu åker vi ner och kollar på den banan, Samuel. Sen är vi börjar upp den. Ja, det börjar. Okej, okay, så nu är dags för en liten lunchpaus och vi kollar på lite bilder här vi har gjort. Kolla på bilder. Kolla på bilder. Louis, megakäk. Mm. Avsikt, kom med alla dunder. Ännu megakäk. Ännu min... Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Jag vet inte, jag fick någon fet inget med pommes. Dunder. Nej, men det här blir nice. Lite käk. Jag har ramlat några gånger i backen nu och jag blir lite mobbad för det. Och... Ja, ni drar ifrån mig. Okay, vänta, några. Vänta. Några. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, okay, så här. Man kan inte räkna det på en hand. Så mycket är det inte. Så jag vet inte vad de snackar om just nu. Vi sätter en vägg här. Ja. Babbel. Hur som helst, vi ska käka lite protein nu. Sen ska vi gätas ner. Lite pommes, lite bea. Okej, okay. Det är gätt här. Det är bra skit. Nu ska vi kolla på racet. Det är faktiskt VM här. Det är det? Ja. Nej. Jo. Vi har missat det. Vad heter disciplinen som det är VM i? Vad sa du? 10 poäng. Vad är det vad ska vi kolla på? Jag ringer livlinan. Vad är det för något? Super G! Herrar! Okej, okay. Herrar, exakt. Jag har bara en livlina kvar nu. Ja, vad är det för något då? Ja. Ja, det vet vi inte. Ah, ja, men... Det är inte storslalom. Det är rätt. Är det Super G eller storslalom? Super G, herrar. Är det? Han har koll. Tjena, shoutout till han. Ja, okej. Okay. Men vi ska åka sista liften nu typ. Ja, den går faktiskt om typ 3 minuter. Så vi måste skynda. Tjena solnedgång. Ja, det här är galen solnedgång alltså. Helt ärligt. Helt alltså där får en inte en like, det får en super like, ni vet på Tinder. Ja, tjena. Kung. Ja, riktigt kung. Nej, men det här är ja jävlar, det är magiskt. Alltså helt ärligt Louis. Hur nice väder har vi inte haft idag? Hur tur har vi inte haft? Nej, men alltså Samuel, vill du ta över vloggen så tar jag över drönaren. Ja, alltså det här oj.
Alltså hörni, ni som kollar på den här videon, jag vill bara säga att ni får se riktigt feta grejer. Tänk att, att de får se det här gratis. Det är lite sjukt egentligen. Det här är helt magi, helt magi. Louise, skulle du lämna en like eller en superlike på det här? Typ så här, mega 10 av 11, mega 11 av 10 like. What's up going on? Oh my god, please check it on the map, man. Den förra solnedgången var nice, men alltså what the fuck? Alltså, den där är sjuk. Det här är galet alltså. Vet du vad det är snart dags för? Vad händer? Kvällsrace. Kvällsrace, okej, okay, ja, men vi ska inte... Alltså andra åket snart. Vi ska inte åka. Vi ska kolla. Eller? Nej, nej, alltså... Eller? Det är en alpsyka lite problem med sina skidor här. Så jag var tvungen att ta väskan med alla kameragrejer på vägen ner. Och det är lite risky. För jag har ramlat några gånger idag. Om ni kollar på mina skidor här så ser ni att den här jävla pluppen, det ska vara så här utrymme framför, men den har bara glidit fram. Ja, så hans skidor var lite tja. Nu känner jag, det är lite så här bullar här. Så jag är lite rädd att åka ner från. Ja, det blir... Det är även pucklar på skidor. Pucklar? Ja. En kamelpuckel. Vem shoutoutar vi när vi snackar om sånt här? Walter. Ja, det är Walter. Så. Ja, det är fan shoutout. Shoutout Walter. Hur gammal är han? 17. Ja, nej, 18. 18. 18 och en verify på Instagram. Oh, respekt. Ja, kanske inte det, men att han är typ tredje bästa i hela världen på... Och verify. Och verify. Utmana Samuel i Hammarbybacken på Puckelpist. Okej. Okay. Tackar du för lite race. Lite race? Vad är det för race? Andra åker. Okej, okej, okej. Dunder. Storslalom, vet du det ser ut, Samuel? Nej. Nej. Kommer du lära dig? Oh, man lär sig nya grejer varje dag. Dagens lärdom. Dagens lärdom. Där inne är en konung jag ska möta imorgon på skidor. Sen när det går, kommer gå, det vet vi inte. Men trevligheter. Louis ska dra ett samtal till Felix. Kom med där inne. Och Ben kommer ut. Marre! Vad gör du? Dubbel, alltså en biceps. Nu. Där kommer han. Okay. Kom han döda mig imorgon. Ja. Då har vi han. Vilka? Då har vi han. Här är snyggt. Det är snyggt. Imorgon. Då jävlar. Ja men det blir nice, det blir nice. Ja fy fan. skoj. Dagens, är det tredje fråga? Vem är det på bilden, Samer? Men alltså jag vet, jag behöver inte försöka. Allmänbildning. Okej, hon börjar på A. Jag vet väl inte. Ska jag lägga den? Tanja Persson. Oj, 10 poäng kan. Mingel. Tjena. Jag ställer mig där bakom och pussar. Tjena. Svea, 1-2-3, Svea, 1-2-3. Och Zubaya! Ja, det är bra, det är bra där! Gröna siffror, gröna siffror, det gillar vi! Gröna siffror, det gillar vi! Vi var på den här jävla skärmen. Vad fan är det? Noll! Tjena! Och shouta till, vem är det här? Mattias Agin. Men, shouta till Matte. Han var på fullen. Här är ju Felix. Ja, det var. Här är ju Felix som du ska träffa imorgon. Det här är Felix ego jämfört med Samuel som han har vunnit. Vi är i en liten mysig nockostuga här. Eller vad kan det heta? Nockostuga, nockohäng, nockolounge. Tjena. Oj, oj, tjena, tjena. Är den här bra? Tveksam. Vi kör här. Nej, nu får ni ge er alltså. Vi ska ta en bild här med någonting. Men det är Louise kolla här är kameran. Här är kameran. Louise kollar ditåt. Så det ser lite så här FTS ut. Alpstig. FTS. Fuck det sista. Fuck. Alpstig blir inte bara nöjd. Jag blir nöjd. Det är bara smälla upp två bickor och sen är det klart. Louise, smäll upp. Okej. Alla. Okej, vi kör bickan. Om alla gör det, det kommer inte få plats. Eller kommer det? Jo. Alpstig, sätt ner. Okej. Go to La La Land, spend all my money, dope and stream, half price ticket. Klockan är någonting, jag vet inte vad. Vi ska få skjuts till hotellet snart och sen ska vi då käka middag med Mocco-gänget. Det kommer bli fett. Och sen får vi se vad kvällen tar oss. Men jag tror vi lägger ner kameran för nu är det mörkt ute och alla backar och allting är egentligen stängt. Så jag tror inte det finns så jättemycket mer skoj att göra idag. Så jag säger tack och godnatt, så ses vi imorgon. Tjena! En fet shoutout till Tanneblad och... Ja, och jag heter Tennis på Twitch. Okej, Kings här, Kings. Tog tåget hit 07 i morse, gick upp 06 för att
träffa lite Kings här liksom. Så shout out till de här boysen, King Kongs är de. Vi sitter uppe i någon liten, vart är vi någonstans? Vi är på Timmerstugan, Quattrohuset. All right, all right. Och jag ska ju då, vad är det jag ska göra? Jag ska ju tävla i någon grej såhär. Slalom. Slalom, exakt. Jag är rädd på riktigt, jag är fett nervös. Jag är inte bra på skidor och, alltså på riktigt nu. Det var en grabb som åkte där igår och bröt benet och han kan åka skidor. Samma bana jag ska åka. Ja, och du ska ju tävla mot Felix Monsén. Ja, det här är, jag är rädd på riktigt. Så ja, jag tror det får bli en jäger på det här. Så jag vågar. Vi kör en jäger på det här. Vi är ändå uppe. Alltså jäger och skidor, det hör ju till, eller hur? Det gör det ju faktiskt. Så vi säger skål på den. Smack. Ja. Får vi se om vi blir lite mer startklara för det här. Det är som att bära liksom skidorna så här som skor. Det gjorde jag också igår. Det är så här konstiga, oskrivna regler liksom vi har. Man måste bara kolla sällskapsresan några gånger. Ja, så förstår man att det är dåligt. Samen skulle kunna vara med i sällskapsresan. Vem är du? Felix Monsén, skidåkare, störtloppsåkare kanske mer. Och du är duktig? Ja, men helt okej. Okay. Helt okej igen. Han är duktig har jag hört. Det ska väl... Typ topp 10 i världen. Typ topp 10 i världen, okej. Okay. Nice. Ja. Då ska vi köra lite tävling har jag hört. Eller det är det vi ska göra. Vet du hur mycket skidor Samuel åt i sitt liv? Nej. Okej, okay. Du kan gissa. Alltså, vad ska man säga? Ja, men hur många så här gånger? Jag vet inte. En dag är en gång. Ja, men typ som en normal svensson kanske. Vad är det då? Alltså, säg en vecka per år liksom. Jaha, du tror det? Ja. Då kan jag tala om för rätt, det inte är så riktigt. Jag har kanske kört den 4 gånger. Och nu menar vi 4 dagar då? Fyra dagar då. Alltså. Bara fyra två dagar. Är här redan. Ja, två av dem är här. Det är den här vi ska åka. Ja, exakt. Och den körde jag. Jag tyckte det gick väldigt snabbt, men Louise sa, var långsamt liksom. Så jag ramlar inte och det är lite det som är melodin känner jag. Men ja, jag känner mig redo alltså. Ja. Du är skadad. Jag är skadad. Ja. Så att jag får en käppsförsprång på grund av det. Det är lite så handikapp. Ja, det är oskriven regel. Jag är nu, varför jag för handikapp då? Nej, det är, jag har bara brutit fingret så det är inget. Ja, det är lugnt liksom. Yes. Okej, okej. Men vad har vi i väskan? Ja, eftersom jag ska tävla så tog jag med mig en fartdräkt som du ska köra på. Oj, oj, oj. Ska kunna åka då, snabbare. Okej, okay, yes. Man åker snabbare med en sån. Ja, den sitter tajtare på kroppen och så är det luftmotståndet blir mycket mindre. Det är carbon fiber alltså. Exakt. Ja, det är så. Nej, jag skojar bara. Ja, men dunder. Den där ska jag... Ja, den ska du sätta på dig. Alltså nu eller? Ja. Ja, okej. Okay. Sen drar vi... Ja. Jag ska sätta på mina byxor. Tjena, hur du nu har. Tjena. Filma här inne. Ja. Då ska vi klä på oss med dräkterna. Fan, jag vill också testa den här sen, det verkar lite kul. Den man laddar kommer lite, den här är ju nice. Känner väldigt slimmad liksom. Fan, en dubbel i den där så spricker den. Jävlar, dålig gröv. Fan! Tjena! Tjena! Jag är redo, dubbel upp, dubbel upp. Ja, på med pexarna. Syns ju där ute, tjena hej. Hjälpa. Så här ser det ut. Snart är det dags. Det är kallt. Kom igen, Samuel. Det var här Samuel ramlade 2 gånger. Nej, det var bak lite, lägg lite på hälarna så hoppar du lite skönt liksom på... Är det så? Ja. Luta lite bakåt. Ja, luta lite bakåt när det blir puckligt liksom. Det är tipset alltså. Ja. Kör som Walter Samuel. Tjena Samuel, lever fortfarande. Nu är det dags. Det är nu. Ready, set, go. Go, go, go. Värm dem lite. Ja, värma. Felix in i sitt mode. Oj, han kickar iväg. 14 sekunder! 14 sekunder! Jag tar det, kan jag ta det?
Okej, okej. Okej, okej, okej. Kör, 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 kör! Tryck, tryck! Tryck, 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 tryck! Hur såg det ut här nerifrån då? Nej men det såg riktigt bra ut, jag har allt på film här. Ja men den där, det kändes väl, jag ramlar inte nu men jag missade en flagga. Nej, du såg det ganska skönt ut. Okej, jag känner mig väldigt osäker faktiskt. Men... Nej, det var riktigt bra. Vad var tiden? Även fast det var... 22. Okej. Okay. 22 icke godkänt. Ja, plus 4 för missad port. Ja. Så det är ändå 26 typ. Två bättre. Tjena kungen. Vi värmer oss nu och går in och degar lite. Nu är det dags för lite lunchpaus här. Det är en pasta carbonara. Jag får säga gluten och laktos, men bryr sig. Louis, du kör någon kycklingvariant där. Sallad, samma som igår. Ja, samma som igår. Alpsi, du... Jag kör en fish and chips med ärtkräm och remoulade sås. Vågat, vågat. Ja, kolla lite skidor här. De åker ju sig där borta, men vi har ju tävlat själva. Så att, eller sammanhållet. Ja, jag tävlar precis. Det var kul och testa, kör lite där. Gick inte jättebra för min del, men jag är ingen skyddproffs och så, sådär. Men absolut, skitkul. Hallå, Britt King. Tjena. Tjena, det är sant. Tjena, tjena. Välkommen upp. Nu är dags för armbrytning. Vad är namnet? Vidar. Vidar, okej, nu kör vi. All right. Ingen för... Sicka nu på en grej att jag... Jag like det här, klar. Nej, vänta, vi vill ha armbrytning mot Kasper Wolter. Vet du hur ont jag fick här? Du måste köra armbrytning mot Samuel. Men jag vänster. Vi har en utmanare. Men alltså på riktigt, jag har fått ont nu och han är... Jag vänster. Är du vänster? Ja. Ja, så vi kör höger då. Okej då. Ja, vi kan köra vänster, det är du och då. Men det blir svårt för mig med höger. Men det kan vi försöka. Ja, matchande mössor, matchande ställ. Ja, jävlar, nu kör vi. Vänta, vänta, vänta. Okej, okej. Är det jämnt nu där? Okej. 3, 2, 1, kör. Okej. Nej, du får spö, Sampe. Två fötter i mörken, Samuel. Kom igen då. Jävlar. Tim. Ja, fan. Det var långa sekunder. Nu vänster, vänster då. Nu är det vänster. Nu är det vänster. Ni vänster än. Ja, men du är ju höger än. Jag vet. Så det var jag fick lite försprång eller nåt sådär. 3, 2, 1. Ah! 2, 1. Okej. Nej, vänta. Vet du hon? Har det lugnt? Vet du man eller mus? Jag får vara mus för tillfället då. Men vad fan? Du måste. Räkna ner. 3, 2, 1. Kör. Kom igen, Louise. Tjena, tjena. Tjena, tja, hej. All right, allihopa. Nu är söndag, klockan är 13.57. Tyvärr inte 13.37. 20 minuter sen, pepparbilen. Vi har haft en dunderhelg, en riktigt rolig helg. Och nu är det faktiskt slut på den. Ja, nu är det dags för hemgång. Louise, kom in i bild, vi vill tacka dig. Wey! Tack till Louise. Sista bossen. Ja, det är tack vare dig att vi är här egentligen. Nej. Är det inte? Nej, tack vare. Tack vare Nocco Family. Ja, Nocco Family, okej, okay, ja. Vi tackar Nocco. Extremt kul, vi har fan varit mega. Det har varit dröm. Dröm, typ bra. 12 av 10 tror jag. 12 av 10. 12 av 10. Ja, ja, den är svårslagen alltså. Ja. Kommentera ding, om ding, det dong. Är så att ding, ding, dong. Ching, ching, Samuel är bra på att åka skidor. Ja, det ja. Okay. Ändå, alltså, det kunde ha gått så jävla mycket värre. Jag vet inte alltså, hur risigt det gick i början. Och hur bra det ändå varit. Det är typ nästan att du är med nästa V. Ja, det är nästan om det är samma utvecklingskurva. Ja, då jäklar. Då blir det åka. Ja, okej. Okay. Skitsamma. Tack och hej.
leverpastej. Tjena.